Alexander Holmberg är ledarskapsexpert, coach, föreläsare och inspiratör med fokus på tydligt ledarskap. Om person A pratar på sitt sätt, så vet vi ju att person B lyssnar på sitt sätt. Och här har vi ju liksom problemet. Eller hur? För vi är ju faktiskt olika, vi människor. Och vi har olika behov, vi har olika sätt att lyssna på, vi har olika sätt att motivera varandra på. Exemplet, en del människor motiveras jättemycket av tydligt auktoritärt ledarskap, medan andra blir helt knäckta av densamma. Och jag tänker skillnaden kan vara ganska viktig. Med insikt och kunskap om att allt ledarskap i grund och botten handlar om förmågan att vara just tydlig. När procedurpersonen är auktoritär och tydlig, glasklart vad det handlar om här i start. Här börjar vi. Och när alternativpersonen försöker vara lite auktoritär och tydlig, så blir det. Det kan ju vara lite när som, men ungefär här någonstans. Att en konflikt där parterna är tydliga är lättare att lösa. Har ni någon gång så här känt lite obehag inför att ha ett svårt samtal? Ja, börja med att ta bort ordet svårt. Det är där det börjar. Och ganska sannolikt så vågar jag påstå att i 9 fall av 10, de där svåra samtalen vi ska ha, det är därför vi ska träffa en annan sort. Och att vi kommunicerar på olika sätt. För vi förstår dem inte riktigt. För vad kommer hända här? Ifall jag har procedur som språkmönster och jag möter en person som inte förstår mig, jag kommer ju stärka procedur, eller hur? På samma sätt, om jag har alternativ som språkmönster och jag pratar med en procedurmänniska och försöker hänga med i allt konstigt som händer. Så, vad gör jag? Jag får ju mer energi att förklara ännu mer. Det blir så här, inget bra, det blir ju längre ifrån varandra, tänker jag. Så att vara lite mer nyfiken på den jag har framför mig än att vara nyfiken på mig själv, vad jag vill få sagt, kan vara ganska spännande. Kommunikation är ganska så enkelt. Problemet är att vi alla är ganska spännande människor. 17:25. Vi är klara. Tack så mycket. Det var verkligen inspirerande, måste jag säga. Jag gillade verkligen hans energi och hans sätt att presentera. Jag tyckte det var fantastiskt. Jag tyckte det var jättekul. Det var både nyttigt men också samtidigt roligt, och det väckte många tankar hos mig. Jag har hört Alexander förut, men jag satt ändå mitt ledande på läpparna.